nästa talare heter Hampus Algotsson och kommer från Grön Ungdom. Vi gröna har varit motståndare till FRA-lagen från början. Vi motsätter oss alla inskränkningar av den personliga integriteten och är djupt besvikna på att alliansen röstar igenom FRA-förslaget. För mig är det helt oförståeligt. Jag förstår inte hur Reinfeldt resonerar. Om jag skulle lägga ett förslag i riksdagen som blev sågat av Säpo skulle inte jag bry mig. Inte heller om Timbro skulle vara starka motståndare eller om vänstern skulle ogilla det. Inte om några ledarsidor inte höll med mig eller om bloggar inte höll med mig. Men om alla dessa, som annars brukar tycka så olika, gemensamt tog avstånd från lagen, då skulle jag ta mig en funderare och ifrågasätta mitt eget förslag. Detta är precis vad Reinfeldt och resten av alliansen borde göra. Lyssna på folket istället för att avlyssna folket. Reinfeldt sa i Expressen förra veckan att debatten kommer att lägga sig. Men våra röster kommer inte tystna förrän lagen är ett minne blott. Tack så mycket Hampus Algotsson från Grön Ungdom.